Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Jonte, äntligen dags för match igen. Oskarshamn på bortaplan, tankar ni för kvällen? Eh, nej, men det är laddat. Det ska bli kul att spela igen. Hur är den egna formen? Bra, tycker jag. Igår kom det en rolig nyhet. Kanske ingen högoddsare, men du tar plats i Sveriges JVM-trupp. Berätta om hur du mottog beskedet. Eh, nej, men jag sätter och på pressträffen. Så kul att man får vara med. Vad har du för förväntningar på, på årets upplag av eh, det är en Bra stämning på läktarna och ett eh, himla go på isen. Det ska bli väldigt kul. Jag var ju med även förra året, eh, kanske inte blev som, som varken du eller laget ville. Vad är målsättningen i år? Gå hela vägen såklart. Det är det. Vi hoppar in i, i bussen här under eftermiddagen till, till Oskarshamn. Eh, vad hittar du på på bussen? TikTok. Härligt Jonte, du, trevlig resa ner i, ikväll och stort lycka till. Tack.